Anders Hellgren, ny generaldirektör för Boverket. Du har medverkat här på ett seminarium med Veidekke om hur byggprocessen ska bli klimatsmartare. Och jag vet att ni har fått en del uppdrag också från regeringen. Vad har ni fått för uppdrag från regeringens sida i Boverket? Ja, vi har ju faktiskt fått en hel del uppdrag inom det här området. Nu är ju min andra dag på jobbet så att jag har svårt att prata direkt om detaljerna i det. Men att klimatfrågan är en viktig fråga för regeringen och även inom den här sektorn är viktigt. Och därför så behöver vi jobba med att hitta saker som gör att vi minskar vårt klimatpåverkan. Och då har vi ett av våra verktyg är givetvis plan- och bygglagen förstås. Där man kan titta på om det finns någon möjlighet att göra förändringar för att på det sättet. Det har varit starkt fokus hittills på driftsfasen, det vill säga energiförbrukningen av färdiga husen. Ja. Tror du att det kommer bli motsvarande regelverk nu för att reglera klimatpåverkan i byggprocessen? Kanske inte ett motsvarande regelverk. Jag menar, det här har ju varit något som har varit kopplat väldigt mycket till energiproduktion och energianvändning i husen. Jag tror att vi kommer att få ett regelverk som stöttar en utveckling mot mindre klimatpåverkan från byggandet. Men jag tror inte att det kommer se ut som det gör på energiområdet. Men någon form av styrmedel, någon form av metod för att driva på utvecklingen, det tror jag vi kan räkna med. Så gäller det att hitta smarta lösningar där. Det talas ju om livscykelkostnadsanalyser, det vill säga att beräkna hela byggprocessen, hela husets påverkan på klimatet. Ja. Kan man se framför sig att Boverket tar fram liksom verktyg för att räkna på det här sättet? Ja, delvis. Alltså, det finns ju standarder så att verktygen finns ju på det sättet. Men jag tror att som i alla metoder så måste man sätta ramarna för att använda metoden. Och det tror jag kan vara en sak som Boverket kan göra. Att om man ska redovisa det, ska man redovisa det vissa begränsningar som gör att de blir jämförbara. Det tror jag man kommer behöva göra. Så tror jag också man behöver titta på alla byggnader kommer inte kunna klara att göra de här analyserna nere på vilken verklig förbrukning de har haft. Utan vi måste också ha ett system för att hantera de andra husen där man kan jobba kanske med standardiserade värden. Men då givetvis på en högre nivå. Det vill säga så att man har alltid nytta av att visa exakta värden. Men det tror jag vi behöver sätta ett sådant system. Ett av uppdragen ni har fått från regeringen är att ni ska utreda hur PBL kan lyfta in klimatfrågorna bättre. Vad ligger i detta kan du se framför dig? Är det att det ska bli i detaljplan krav på att man ska bygga med vissa material eller saker? Ja, nu skyller jag på min andra dag på jobbet. Jag har svårt att, jag behöver läsa in mig på det, behöver titta lite mer på det. Jag är inte så insatt just i det. Men det är ju naturligt för regeringen givetvis att använda plan- och bygglagen. Det är ju ett verktyg som regeringen har som ett styrmedel. Hur vi ska använda det tror jag, det har jag för tidigt. Jag vågar inte svara på det här. Tack Anders Hellgren, lycka till på nya jobbet. Tack så mycket.